Okej. Sluta grilla ditt mongo. Jag har fått en position. Han vill att vi två, jag och en till, ska sköta. Vi ska bestämma det snart. Ska sköta överlämningen. Jag kommer visa vart det är. Och sen vill jag att håll i den här rätten helt enkelt. Jag kommer göra Göran och överlägga snabbt bara. De kommer väl förmodligen ha några som har utsikt. De kommer vara ett par stycken. Vi har, vi kan snappa, vi har greppit med honom, vi ska ha en liten transport. Vi har fått samtal, de har två gisslan och vill, de vill ha en överlämning. Vi har fått en position, han vill att det är jag och en till som sköter överlämningen. Vi kommer gå med på det fram tills dess och jag kommer säga på radio när överlämningen är gjord och då vill jag att alla poliser visa sig, jag vill att ni håller i närheten. Och jag kommer... inga bollos. Jag ska bara svara när du ringer. Ja, vi kommer... Eller? Vi kommer komma igen. Ja. Fick jag det? Okej, ja, snyggt. Det tror jag. Lycka till då. Absolut. Yep. Pelle? Hallå? Kom till luckan vid dörren. Hallå? Hallå? Med vatten. Oj. Ta dem, jag måste åka ut. Dräck nu. Åh, vad gott. Och ni pushar ni. Vad gott. Aj, muskelräck, förlåt mig. Vad gör ni här inne? Slår du Bempa? Slår du Bempa? Det var muskelryck. Det är inte så din grej. Förlåt mig, Bempa, vill han kom? Ja. Bempa? Mm. Vill han kom? Ja. Förlåt mig, Bempa. Ja. Tack för dig. Aj! Aj! Du kommer aldrig bli upprankad. Vilken bil kommer du ta då? De 20 uppfattar. Det är någon till Pelle. Ska jag se om jag kan ställa mig uppe på kullen där? Du kan placera dig vart du vill. Jag litar på dig nu. Du får inte bli sedd för då ryker gisslan. Är du uppfattat? Kom. Så att ni är någon av dig uppfattat. Jag ser om jag kan ställa mig där. Ja, men de hade tydligen ingen span. 13.30. Han som jag åkte med försvann bollar. Kom. 50, du fortsätter själv där istället. Kom. 20, du får ändå köra själv där. Kom. 13.30. Jag ställer mig här och avvaktar på svar. 50, du kör in. Göran står också i närheten här. Det kanske inte var det smartaste. Jag står ut mot motorvägen som leder till Palyta där. Kom. 15-17 Bempa, din radio där. 13.30, är det någon kollega som kan komma till skroten? Kom. Så, nu har vi två där, ja. Tjena, Kent. Tjena, Ona. Varför ser det ut som att Gunna höll på att skjuta vår bil? Titta mot kullen, se vad du kan se honom där. Ja, jag tror nog att du behöver lite mer lång... Du menar det var ett förslag, gå inte framför mig när jag siktar upp stolen. Ner med pistolen, kom. Är du snäll och... Ja, det ser ut så. 39-0 till Pelle, det är eventuellt någon som kör på en krosse på kullen här, kom. Hej. Ni hoppa in. Hoppa in i bilen. Okej. Måne. 20. Jag är lite skadad. Han såg in framför med sin kross mot mig där, så han trillade av där. Kom. Vi åker till sjukhuset då. Ja, de slog inte mig eller något. Nej, de slog mig. Jag bara jätteont i händerna efter buntbanden. Ja, samma här. 1941, vad är det för larm? Kom. De gav mig en Alvedon. Det var en som trillade av. Jag mådde lite bättre, men sen... slog de mig lite igen, så... Jag förstår.
Vänta. Konstapeln. En konstapeln, en sak. De hade en till gissla. Jag tror att de har dödat den. De sa att vi behöver bara två gisslor. Sen sa de att de skulle döda den. Kinesen är bakom oss. Ut i bilen. Håller du på mig? What the fuck? Jävlar! Åh jävlar, kör! Åh jävlar! Ah. Är det här fordonet ditt eller? Fuck you! Kör. Va? Jag hörde inte helt vad du sa. Är fordonet ditt? Femte, tio till sex. Vad gör du för något? Ja, bra, jag måste på larm, du fick böter där. Oj, det där var inte meningen. Vad gör du? Liksom, kör ordentligt! Ja, det var inte meningen. Nej, sätt på dig hjälmar bara. Ja, men han slog... Alltså, det där var inte meningen. Det flög precis av! Ja, men det där var inte meningen. Nej, okej. Okay. Ja, men sätt på dig hjälmarna. Hej då. Ja. Ja. Jag fixar frillan. Vad fan har hänt? Jag körde in bakat istället. Hallå? Hallå? Yes. Allt kommer bli bra. Vet inte. Oj. Ja, det förtjänar jag. Dålig man jag är. Inte meningen.